Margit, hvis alle religioner mener at de har rett, hvordan skal jeg tro på da? Oi, det var litt av et spørsmål. Det får du vel komme inn og prate om. Ja. Stig på. Takk. Hvis du tenker deg menneskeligheten som et hus med mange rum, men inget tak. Alla i varje rum har de varsin religion, ikke sant? Men det är den samma högsta makten som ser ner genom taket på alla dessa rum. Mm. Men han prästen sa något som jag syns var intressant, men lite vanskelig. Att jag måste tro utan att se. Jaha, tack. Men du har ju kanske sett. Ja, alltså det är lov att tro på änglar utan att ha sett dem. Men det är inte lov att tro på såna här, vad heter de för någonting, småfolk och jämfärd och grejer, själv om man har sett dem. Det är samma som omtrent att ha gehör, vet du. Någon människor har absolut gehör, andra har det inte i det hela tatt. Och någon ser väsen från andra dimensioner och de flesta gör det inte. Men så han först jag var hos, han var psykiater. Mm. Och han sa att jeg burde bli flinkere til å si nei. Jaha. Ja, og så øvde jeg litt på det. Ja. Vil du høre det? Ja, ja. Nei! Nei! Er jeg flink? Ja, da, men du kan nok legge lite mer kraft i det. Jaha. Nei! Ja, det er bra. Ja, takk. Der, ja. Og så gikk jeg åt presten, og han, altså det ble litt forvirret, for han sa at jeg skulle øve på å si ja. Men, gikk det bra da? Ja, så det som er vanskeligere å vite når den skal ta det ene eller andre, men Margit, ja? Skal vi øve på å si nei sammen? Ja, det gjør vi. Ja. Nei! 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 Nei, nei, nei! Nei, nei, nei! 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 Nå er det slutt! Nei! Nå er det slutt! Ja, jeg tror vi er flinkere begge to, jeg. Ja, det tykker jeg også. Ja. Skal vi prøve på ja nå? Skal vi gjøre det? Ja, det gjør vi. Ja! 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 Ja. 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 Det gör vi. Ja, det gör vi. Ja. Men vet du Margit? Nej. Jag prövde att gå ut och bara dansa med folk. Bara för att leva fullt ut. Oj då. Ja, men det vart någon som vart lite sinte på mig. Hvordan gör du det hvis du ska leva dig själv fullt ut? Jag vet ju alltså det där med beskedenhet, det är en dyd, vet du, men man kommer mycket längre utan den, och det har jag lärt mig, och jag syns man ska leva sitt liv 150%, för att ja, vi ska, när man har fått ett liv så ska man verkligen ta vara på det. Och ja, just som du säger, gå ut och dansa. Jag går aldrig ut och dansar, men det är inte min glädje, men det som man tycker själv om, det ska man göra i livet. Ja väl. Det har vært veldig koselig, Margit, å snakke med deg. Takk skal du ha. Det har vært koselig å snakke med deg også. Ja. Du har en del fornuftige svar og litt dumme frågor ibland, men det er bra frågor også. Takk for det. Men da takker jeg for praten. Tusen takk skal du ha. Ja. Lykke til. Takk for det.